Tjena, Micke Bellon här. Idag är jag på MC Sport Cup deltävling 2 i Bergby. Samma bana som vi ska köra 6 timmars på om en vecka. Idag är vi här och tjuvtränar lite. Egentligen skulle jag jobbat idag, men vi fick ledigt så vi skulle kunna åka hit och tävla. Så det var kul. Mitt knä börjar kännas betydligt bättre. Så jag hoppas det kommer gå bra att köra idag. Jag har en stödstrumpa på knät för att stötta upp lite ifall det börjar bli för tungt. Men jag börjar göra lite styrketräning för knät också. Men jag tror det ska gå bra. Det börjar kännas riktigt bra faktiskt. Jag kom igång och cykla lite igen också. Jag var hos en sjukgymnast som tyckte jag skulle vänta någon vecka till innan jag börjar med löpträning. Så jag får avvakta lite med det. Men åka hoj och cykla funkar ju det med. Det är typ 20 grader varmt idag och klockan är 8 på morgonen. Och jag vet inte hur mycket som syns här i bakgrunden, men det är typ 400 förare här idag. Eller det var så många anmälda i alla fall, jag vet inte om det är så många här, men det lär väl vara där omkring 300-400. Man ska köra 3 varv, varje varv tar en halvtimme ungefär. Så typ 1,5 timmes körning. Så det ska väl inte vara några problem, men det kommer nog att damma en hel del, misstänker jag. Det brukar gå ganska fort på den här banan också. Mycket ängar och ja, det är mycket öppet. Och varmt lär det säkert bli också. Hej! Hur är det? Nej, det gick inte bra. Inte? Jag har legat sjukt i 2 veckor. Jaha. Jag är slumnad och hoppjöp. Men det är jättefint. Jag testade den där tabletten jag köpte. Jag brukar också få. Ja, men jag gjorde det idag. Ja. Hjälper det inget då? Ja, men du vet, du står från 0, lägga i sängen, ja. Och sen... Sen är jag så stressad första varvet, så det var så här, jag kunde tycka att kopplingen studsade över den, så jag tänkte att nu dör jag. Ja. Men jättefint. Ja, jättefint. Ja. Det är liksom ingenting för oss. Nej, men sen är det ju trail. Det är det, gubbar. För det är trail i skogen. Ja, ja. Som du brukar ha, det stora sten lite fel. Sen ja. Är det jättefint. Men du, ja. Håll på upp, va? Åka före och åka fem efter man rullar fram. Vad sa du? Kan man åka före i miljonerna? Ja, okej.
var det dags för varm två. Det var jävligt jobbigt faktiskt. Det är stalkigt som fan. Det är riktigt varmt. Det är nog den första varma körningen för året. Men det är lika bra om man vänjer sig. För på Gripenlygnen brukar också alltid vara jävligt varmt. Jag vet inte riktigt vad jag körde på, men jag startade sist i min grupp. Men tyvärr var ju det före alla knatteåkare. De kör ju snabbare än vad jag gör. Så jag hade ju 20 stycken tvåtakts 85 kubikare som låg och ättrade och hetsade bakom mig. Och jag blir lite stressad när man har folk bakom sig. Jag gillar att köra mitt eget tempo. Jag tror det blir bättre nu. Det verkar inte vara... Ja, det är typ många på väg ut nu. Så jag hoppas att det blir lite mer öppet spår nu så man kan hålla sitt eget tempo. Jag var in helt snabbt i depån och drack vatten och pissa och sen ut igen. Vi får se hur det går. Thank you.
jobbigaste med det här, det är jobbigt att köra såklart. Det jobbigaste är när det är mycket trafik och man måste släppa för bil snabbare. Det är bara att ha min regel tempo och köra det spår jag själv. Det är inte bara att flytta sig hela tiden. Det här var riktigt jävla jobbigt. Nu ska vi ut på sista varvet och sen tyvärr fick vi inte ledigt från jobbet, så vi måste åka och jobba ett kvällspass efter det här också. Det blir ju kul. Men vi fick åka lite hoj i alla fall. Det var inte skitkul kan jag säga. Den är svår den här banan, men eller svår, den är fysiskt krävande. Ja, ut på sista varvet sen hemåt. Jag har varit och tagit en sista liten kiss innan sista varvet. Jag även tagit av mina stödstrumpor, för jag upptäckte att det var de som låg och skavde i knävecket. De här långstrumporna jag på mig, de sitter där de ska, på knäskydden också. Då vet man det. Nej, det här tyckte inte jag var kul.
Jobbigast idag var värmen och att bli i kappåkt hela tiden. Jag stod och väntade in i sista tyckte jag, men ändå så helt plötsligt har man, vad heter han, Elofsson bakom sig. Liksom Europamästare eller vad fan han är. Alltså det, jag vet inte. Det... Nej, det här var inte kul. Men jag körde alla varv i alla fall. Men jag skulle inte bli förvånad om jag kom sist i min klass, men det skiter jag i. Ja, vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra, hej! Jaha, då är man hemma från den där tävlingen och hemma från jobbet också. Vi behövde bara jobba typ 3 timmar, så det var rätt skönt. Jag fick placering 64 av 67, så jag blev inte sist som jag trodde, men inte så långt ifrån heller. Det var inte min typ av bana helt enkelt. Jag är skitdålig på att köra snabba, hårda banor. Jag tycker inte om när det är hårt underlag. Jag vågar inte gasa på och rädd för att trilla. Jag gillar mjukt, geggigt underlag mycket bättre. Som Enköping till exempel. Där skilde det bara några sekunder mellan mig och mina kompisar som jag var på tävlingen idag med. Men idag skilde det 5 minuter per varv. Så det, ja, det säger väl allting. Jag kör mycket bättre när det är lite skitigt. Direkt efter tävlingen var jag väl kanske lite onödigt bitter. Jag tror de flesta tyckte banan var ganska rolig, men jag tyckte inte att det var särskilt spännande. Men det är min åsikt. Sen, alla får ha sin egen åsikt. En del tyckte säkert som sagt att det var skitroligt, men jag tyckte det gick för snabbt och det var för stalpigt och jag fick ingen flyt alls i körningen. Det var jobbigt in i skogen och sen när man kom ut på ängarna och ville vila, då var det liksom stalpigt och man fick aldrig något bra tillfälle att vila helt enkelt. Men ja, det var bra träning inför 6 timmars, eftersom den går på samma bana då. Jag hade förberett mig så gott jag kunde idag och ja, det, jag är inte bättre helt enkelt. Jag vet inte om jag kunde ha gjort något på något annat sätt. Kanske haft lite mjukare fjädring. Jag kände att det var lite, studsade lite väl mycket och var lite hårt. Så jag hade nog kunnat skruva lite på den innan. Den funkar jäkligt bra när det är blött och mjukt och sådär. Men idag var det ju stenhårt överallt i princip. Det var något fuktigt parti. Men nej, nu är det bara att tagga om. Och sen nästa helg är det 6 timmars på samma bana igen. Får se hur det går. Idag körde vi 1 timme och 45 minuter, tror jag det blev ungefär. Så då ska jag köra mer än 3 gånger så länge nästa vecka. Vilket jag tror kommer bli sjukt svårt. Jag hoppas faktiskt att det kommer lite regn och blir lite svalare. För det var 25 grader varmt idag. Det blev sommar helt plötsligt på en dag bara. Och det var riktigt jobbigt. Man har inte hunnit vänja sig vid det här vädret än. Man är van att köra enduro i 10 grader ungefär. Men, vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.